Vad gör du? Nej, det var inte du, sorry. Jag såg din namn, ditt namn, och så kom en snubbe in med din tröja och sköt mig. Jag tror det var du först. Ja, shit. Ja, men ditt vapen står fast och sen springer du runt, men ditt vapen är fast. Ja, det, fast det var typ så jag såg dig häromdagen när du hade crossbowen uppe på taket där, när jag dog direkt när jag var i de här... Ja, ah, okej. Okay. Hur mycket ammo har du? 47. Han springer naken. Han blir också. Men det kan ju vara bra, för då kanske de fightas samma sätt. Jag kan hoppas. 17. Oj, oj, oj. Ja, du ser. Jag vill lägga av, jag sköt honom flera gånger. Yes. Skjut igen honom. Han är på där, kommer han på. Nej, det räknas inte. Du har ju en chans nu, för nu helar jag honom om du springer fram. Jag försöker om karaktär bara... Han gömmer sig. Fan. Byt vapen. Nej, han var där. Fan. Jag fick inte en enda kill. Ändå fick vi 100 peng. Galet vad det buggar. Vad är det som buggar? Ja, det är allt. Jag ser vart de är någonstans där inne. De står och väntar på det här inne, båda två. Det är som osynligt. En vänster, en höger. Jag kan inte träffa dem. Jag skjuter hur mycket som helst, men jag får inte in en enda träff. Ja. Ja, så kul var det. Du har vapen. Ja. Japp. Hej, vart är jag nere? Vart sköt han ifrån? Från trappan. Jag förblöder ju här. Om du går in i det andra rummet så kan du säkert hila mig. Grip in här då. Nej, men ja, nu kommer han upp. Ja, nu dog han. Du skulle gått in bredvid mig, tänkte jag. Nej, jag såg inte ens utrum. Men vad fan, ladda då! Herregud, vad är det med det här spelet? Alltså. Spammar är, han gör ingenting. Skrot. Red dot sight. Just det, just det. Det ska du lära dig. Du klickar en gång för sikta på höger musknapp. Dubbelklicka snabbt. Ja, inte så. Nej. Dubbel högerklick. Ja, ja, dubbelklicka. Ja. Mm. Inte ja, du, vänsterklicka. Tänk om jag hade sprungit. Alltså, jag försökte höger dubbel. Jag försökte högerklicka, högerklicka, hände inget, fattade ingenting, och så tänkte jag, menar han vänsterklicka? Och där kom det alltså. Ja, precis. Ja, jag tänkte, nu vet jag alla vart vi är här i alla fall. Precis. Ja, nej men okej då. Vi kör. Och så ska vi inte jag trilla och dö som jag har gjort på HZ-sätet. Många gånger. Aha. Röven. Vilken skada. Kom igen. Är du här? Ja, du är. Ja, jag är precis bakom dig. Okej, okay, Kalle. Ja, jag ser till. Nej. Jag har två ammo! Jag såg honom och så missade jag. Jag sket med armborsten. Warning red, so on the starter. Nej, nej, nej! Jag knockade honom. Åh, skit också. Jag är död. Skit också. Finns det... Hälsa, ja. Ja, just det, det var det jag skulle fråga. Jag förstår. Men det är någon som sprang. Oh, wow, wow, såg du han? Nej. Typ de var ni han måste varit bredvid mig? Nej, uppe i taket där jag dog.
Aha, de var två. Aha, de var två. Lurar ju sönder mig. Jag råkade så här skifta på musen så jag kom åt och byta vapen. Jag skulle ju haft det där shotgunet. Älskar ju shotgun. Ja. Struck derby. Nej, vart är han? Ja, åh, han gick han in eller? Ja, ja. Det var roligt inte. Så länge det var. Jag kom till 29:e plats, det är ju bättre. Rashnit. Jag tog du min namn och det är en bus. Nej, det var du alltid. Nej, du måste in i bilen direkt igen. Hoppa in, hoppa in, hoppa in, hoppa in, hoppa in, hoppa in. Ja, jag ser dem nu. Jag träffar. Igen. Ja, jag dödade han. Gött, han är bara 30%. Du ser mitt liv där uppe i sig. Oj, han spolade. Yes, gasmask. Puff, frilla och min fina... ska jag göra någon recon-grej med den här då? Om du vågar, stick och kolla om lite av vapen inte har tur så kom tillbaka. Han snipermotor är i de andra husen här borta. Vi sticker dit upp nu. Kanske finns det upp där. Lutilutilut. Känner på mig att du skulle göra det här spelet. Så det är väldigt lite på ett sätt. Typ ja, men det är ju samma, det är samma snubbe som ligger bakom där. Jag trodde nog det här skulle vara snyggare än vad det är. Men i och för sig har jag inställt på medium. Jag har det på nästan extra. Jag tycker det är ganska snyggt. Framförallt. Han dör nu. Ja, vi är på väg. Spelvärlden är 8x8 kvadratkilometer typ. Den är skitstor. Ja. Oj! Så. Jag har ju inget vapen igen. Så att, hur ska jag kunna göra det här? Varför kör du iväg så långt bort då? Frågan är vem har dödat honom. Smyger väl in, eller? Han mässar längre, eller? Nej, han var död. Fick jag en... Det är en snubbe här uppe. Jag hör något ljud. Det är mot cykeln, buggar och låter. Där har han uppe på den här sidan så han... Okej. Vad gör jag? Vi en... Ska vi springa upp då? Här har vi två vapen. Jag är inne i huset här. Om någon vill ha ett vapen så finns det här. Ja, jag har lyckats hitta ett. Heller då, det finns en maskin. Men jag har ett. Jag har. Jag tar det här istället för det är mycket bättre. Här finns det pistol om någon behöver. Nej, jag har en pistolkastning. Gammis kanske vill ha. Där är han. Okej. Vågar du springa upp eller? Nej, jag har en gammal sånt. Jag kan inte hjälpa dig. Han är på övervåningen. Spring. Men vart, vänta, vart fan tog granaten vägen? Det kommer den bakom er också. Det går inte att kasta. Var försvann den då? Utomhus! Jag kastar den framåt och långt ut. En död där uppe, om du vill låta. En död här nere, men en kvar. Den kommer ner. Vart är den? Akta, kalla, kalla. Han har inget lager eller? Nej, jag har dödat då. Två pers. Aha. Utanför. Nej, jag hör. Vi går upp. Kom upp och stäng dörren, Kalle. Han sprang ut nu. Vart är de någonstans? Döda. Jag har två ammo kvar. Är det någon som har shotgun shells? Det är också ett bra tips, Kalle, att alltid stänga dörren efter dig för att... Då märker man när de kommer. Du, vad hände igår menar du? Gammis berättade att du var på honom om det hela tiden. Och sen, det roliga var...
Så gjorde jag samma sak. Ja, det bara, Axel, stäng dörren. Jag bara, ja. Nej, men det är jag ganska drog. På spela när jag var borta, så jag satt och läste på tips om vad man ska göra. Då var ju det ett av tipsen. Ja, jag känner ju det. För alltid stänga dörren. Ja, men för då märker man att de kommer. Samtidigt så visar man inte att man är inne i ett hus heller. Nej. Ibland, för sen finns det såklart folk som stänger dörren ändå, men... Jag har inte märkt det zonen där, fan. Ja, nu har jag tagit bort automatchingen då. Jag behöver ett vapen. Här finns det en M6. Inte ett enda jävla vapen. Oh, shit! Det var du. Åh, gud, jag tänkte att du var på i rätt hus. Så hör nej, jag hamnade ju på taket. Yes. Det var inte långt, jag hade verkligen så här, så att jag hejdade mitt finger ovanpå. En till som ligger precis bredvid dig. Han ligger där, han crouchar liksom. Fuck it, jag bara dör åt fel håll. Vi sticker hit borta. Och jag fick jag, vad bra. Det är en uppe va? Eller var det inte? Ja, skit i honom bara, jag sticker bara. Enkelt jag sett, jajamän. Ja. Du fick honom att dansa lite, det är bra. Dead drum, Gambis. Han står där i hållöppningen. De sitter fyra stycken. Ja. Jag såg dem hur länge som helst. Jag vågar ju inte gå på, men ja, skitsam. Nej! Åh, det var det kört. Vadå, ligger ni? Han välte. Han gjorde en matchen. Nej då. Och joggar vi, kan jag kalla. Men jogga till den här då, så springer jag härifrån. Det var ju inte ditt fel. Där ligger en Dacia upp och ner. Det är inte bara vi som failar. Men seriöst. Kalla, vad gjorde du nu? Vad har hänt nu? Nej, men också kan du ha ställt sig. Nej, det är en morgon. Vi har ju ändå en 2 minuter på oss, så vi kan försöka snipa lite om vi ser folk. Jag sen Kalle, om du vill köra endast första person så trycker du på V bara. Ja, jag vet. Släpper sådana servrar sen. Han vet. Han... Fan. Nej! Ja, de skjuter uppifrån. Åh, oh, shit. Jag ser dem. Ska vi gå in i ett hus, Gammis? Yep. Här är ett litet skjul. Det kan vara ju. Ja, jag... Stäng dörren och jag hela mig. Nej, tick! Här. Bra, nu är det bara 11 kvar, Gammis. Eller 9 utöver oss. Jag har träffat en kille jättemycket borta vid kyrkan. Mm, de är här någonstans. Jag tror de körde bort dock. Nej, de kommer med staketet, kan jag inte gå igenom. De är inne i samma hus som jag är vi. Jag minns skjuter. Det är fan! Backa! Det var någon där uppe, jag tror det var Gammis, men det var en snubbe på övervåningen. Shit, jag måste hela mig. Skydda mig. Så springer alla iväg. Nej, men röven! Vad händer? Jag bad dig skydda mig! Jag lever fortfarande. Det kommer en till. Jag kommer hjälpa mig nu. Jag som precis hela mig. De är döda. Kom hela mig. Jag som precis hela mig med first aid kit och nu är de bortslösa. Vad var det du skydda mig, skydda mig. Ja, det var det jag bad dem också. Alla bara sprang iväg. Ja, nu har jag inget lik. Har du någon bandage eller något? Ja, tack. Jag åker ner skorstenen. Lol, de har inte ens renderat klart skit. Gjorde de? Han var tråkigt, man kan springa ut här nere. Den här! Det låter som det. Jag trodde jag fan inte. Jag
Jaha, oj, så långt borta vi kommer från här. Ja. Vi kommer nog behöva sticka från snabbt. Är det där huset är de här? Oj, där är det folk. Fem kills. Och det är sex kills så slår de in. Gammis är ju den som smälter in bästa omgivningen i alla fall. Jaha. Jaha. Okej. Okay. Jag landar på taket. Det finns ingen väg ner. Här får den bästa vapen. Seriöst, jag måste hoppa ner från taket och självmord. Do it. Nej, hon fick ner mig med handskarna! Vart? På golvet är en massa saker. Nej, det var bara en armborst, okej. Nej, fan! Säg någonting när du bara öppnar dörren. Sorry. Det var inte meningen. Du bara öppnar dörren. Jag vill säga för dig också. Säg inte så att du kommer. Bara springa och öppna dörren. Någon som inte har stängt där den. Det är jag. Ska du verkligen gå ut? Ja, skitsamma. Byxor? Byxor, då vinner man. Nej, men ifall han dyker upp. Bara för att bli gammis när jag täckte att straffa något honom en gång. Det är nej, jag är nere, jag är nere. Nej, jag är död. Jag fick en jämpan. De är där utanför. Mm. Behöver röra på snart, Kalle. Ni måste ju fighta som bilen, annars är ni döda i vilket fall. Ja, jag vet. Kanske. Borde kanske, ja. Borde. Vi får jogga. Hoppas vi hittar en bil. Här har vi en Dacia! Kom Kalle! Yes! Det är ju otroligt. Jag blir nästan lite irriterad. Kör då! Hoppa in i... Men vad fan, hoppa in på... Vänta, nej jag kör! Hoppa in! Skitsamma, kör då! Kör! Ja men! Kör! Det är så jävla svårt att få det. En till Dacia. Ja, det hinner vi inte. Jag är inte säker på att Kalle hinner nu. Kalle följer inte vägen, kör rätt mot fågelriktningen. Räcket på kartan. Vad gör du? Vad gör du? Du väjar för kullen. Rätt in i ett träd. Gammis dog där, tror jag. Ja, men vad händer? Jag kan inte köra här. Nej, men vad gör du? Men jag dog ju där. Ja, kom då. Mitt liv är slut. Jag flög ur bilen. Det var det finaste. Bara för att mitt liv är slut så ramlade jag ner genom golvet. Vad hände? Hur kunde du dö? Blir du skjuten eller? Nej, men mitt liv tog slut. Jag hade inte flyttat. Okej, jag bara undrar på henne. Han kör rätt in i landet. Och så gör jag själv nu. Ta traktorna borta, bara sticker. Alltså det hade ju varit roligt om man kunde köra den. Skulle vara helt värdelösa. Då hade det typ varit en tank nästan. Ja, precis. Kan man gå upp en tank med stora, breda fönster. Ja, precis. Kan man gå upp här? Eller det är pissoar utan toaletter.
Ja, men vad bra. Finns varken toalett eller av eller... Här borta. De kom aldrig så långt så att de försökte bygga. Tack. Det kanske är vallokal. De var tvungna att dra in på budgeten så de slopade minst viktiga. Ja, men i Ryssland pissar de på golvet. Det är liksom inte så konstigt. In Russia, jorden att pissa in toilet. Toilet pissing, jo!